Ja, jag dokumenterar den här byggnadens rivning och som jag har följt under några dagar eller veckor är det numera. Och sen har jag gammalt material sen när den jobbade här och det kan man väl säga att det blir en dokumentärfilm, ja. Det gäller att passa på. Det enda som ska sparas är en del av väggen som vetter mot järnvägen. Den blir en bullervall. Resten blir parkeringsplatser och parkmark. Synd tycker de som protesterade mot rivningen. Vi hade kunnat gjort massa saker med det här huset. Vi har ju varit här väldigt mycket. Många av oss fridhemselever. Och vi hade gärna sett att det hade blivit något slags kulturhus av det här. Att motståndet varit så högljutt kommer tas upp i en kommande doktorsavhandling i Lund om just rivningar av byggnader. Lennart Johansson tillhör en av de som är uppvuxen med magasinet. Men det innebär inte att han kommer att sakna det särskilt mycket. Ja, jag tycker ju att detta var en jättefin byggnad. Men nu har den stått för länge och det skulle gjorts vid för många, många år sedan. Och som den ser ut nu så var det inte mycket för världen.